Kör ditt intro nu då. Ja, men det blir... Nu sitter du här. Det blir jättesvårt att göra ett intro. Kör när du är introt här. Nu. Ja. Titta bort, Kavia. Det är dags för en till Fortnite-video. Idag så är det inte bara lilla jag som kommer att spela lite Fortnite, utan jag har även med mig en liten gäst. För en liten gäst? En stor gäst? En liten mini-mini-gäst som ingen bryr sig om. Jag kommer carrya det här spelet. Du kommer inte carrya det här. Jag kommer carrya det här. Ja, vi får se. Ska vi slå vad? Vi kör tre matcher. Den som får flest kills på någon av de tre matcherna vinner. Och den som förlorar måste bada. Alltså isvak. Ute? Ja, ute. Ja, okej, vad fan. Är du nervös nu? Ja, det här känns inget bra längre. Tjena! Jennifer, kolla nu. Okej, visa. Oh shit. Yeah. Hardstyle, det kommer jag göra över din döda kropp. Nej, det får du inte göra. Ska vi droppa här? Vad är det som händer där borta? Det är Småland, Jennifer. Nej, ska vi till Småland? Men ser du inte det? Jag hoppar nu. Jävlar, jag kommer känna mig som hemma där. Jag vet, det är nog vid dig, Jennifer. Va? Nej. Jo. Nej, men jag har ju knappt hittat ett vapen än. Nej, hon Felix, hjälp mig då. Hon är nere, det är bra. Jag nere. Tog också en. Som ett teamwork, Jennifer. Shit, ett teamwork. De småländska guldgossarna. De visste inte att de är på våra territorium. Åh, jag tog han. Det är ju någon. Okej, jag kommer, var är du? Jag står ju här och... Vad gör du? Dödar du? Ja, en till. Men vänta! Just det, vänta, det är ju kills vi tävlar om. Ur vägen! Jag behöver det här. Ah, fick en! Hur mycket kills har du nu? Jag har två kills. Nej. Jo. Jag har tre. Nej, kolla, det skjuts här borta. Rakt in i skottländen springer jag nu. Jag kanske får båda de här två. Kom igen! Det är en bakom mig, högst, det är en bakom mig! Ja, du tog den. Okej, bra. Oh shit, jag har fått en hammare här nu. Fick du kills nu? Ja. Hur mycket har du nu då? Fyra kills har jag. Nej! Jo. Inte fyra. Jo! Jag har också fyra, Jennifer. Vad har du? Ja. Fuck. Men varför kan vi inte glädjas? Jo, jag gläds. Håller du på att ta den? Ingen då? Den här. Det är du som gör det. Är det jag som gör det? Men vad gör du nu? Ska du ta mina saker? Jennifer. Ja. Nej. Oh, mitt. Okej, var lite skyrisk nu. Ta inte de bästa grejerna. Jag måste dricka lite slurkis. Oh, tack. Det skjuts någonstans här nu. Men det var jag. Ja, men vad fan. Din vän. Du distraherar mig, din lilla... Din lilla konung. Din lilla, inte konung. Konung. Du, nej. Är ordet du letar efter. Ta det Jennifer. Här. Vad vill du mig? Jag ser en cool. Ja, om du är publik här. Så är det här min scen. Okej. Jag ska göra två nummer. Först det här. Oh, jävlar. Det här är ju liksom en cirkusperson. En dansupplevelse. Ja. Oh, och sen en trollkarl. Abra, kadabra, simsalabim. Nej, Felix, nej! Akta elden, Jennifer! Nej! Du tar eld på mig, din idiot! Vad fan, Felix! Snart får du inte vara med. Felix, nu ställer du vid trädet och tar en timeout. Nej. Och skäms. Nej. Jag skäms inte, jag är stolt för den jag är. Nej, det borde du verkligen inte vara. Bakom dig så skjuts det. Va? Nej, men... Jennifer. Ja, men hejdå. Oh my god. Den där är min. Felix, den där är min. Yes. Nej! Okej, jag har i alla fall tre chests här och de är mina allihop. Kolla, ge mig då, Jennifer. Nej. Jag flyger. Ja, men sluta. Vadå? Jag skjuter din kyckling. Gör du då? Nej! Det var i luften, Felix! I luften sköt jag den! Skjuts här framme. Du får inte börja innan jag är där. Nej! Nej, Felix! Nej! Hur många kills har du nu? Det säger jag inte. Jo, säg hur många du har. Du kommer bli så arg. Jag blir argare ifall du inte berättar för mig. Sju. Nej! Jo. Men jag har fem, jag kan ta igen det här. Det kan du faktiskt. Jag det räcker kan att faktiskt det är tre stycken. Fick jag den? Nej! Fick jag den? Ja! Jag fick den! Oh! Jävlar vad jag förtjänade den där. Nej! Du sa ju precis killstealer jag dig med den. Jävlar vad jag förtjänade den där. Yes! Nej! Nej, jag är nere, Felix. Hila mig. Hila mig, Felix. Fuck! Felix, nu hilar du mig innan du börjar döda en massa folk. Nu tar du inte tillfället i akt. Nej! Oh! Okej, okay, Jennifer, klicka på match stats. Jag har sju, hur många har du? Va? Nej! Men nu leder du leder bara med en ju. Ja. Men mycket killstil från ditt håll. Nej, det var det inte. Nej. Men Felix, det krävs ett riktigt proffs för att kunna killstila. Du gör liksom grovjobbet, äckelpäckeljobbet, så kommer jag där och tar liksom det bästa. Det lilla dutt. Från mig? Ja. Som en tjuv? Från dina kalla döda händer tar jag dem. Ja,
Dödade du mig först? Ja. Okej, men nu ska vi till självaste huvudstaden. Vad har vi? Ja, det är där! Den kungliga borgen. Shit, vi kör vi mot... är som vet, vad heter de här småländska som invaderade Gustav Vasa? Ja, Nils Dacke. Vi är Nils Dacke vi nu som Nils flyger Dacke. Mot Stockholm. Nu Nils Dacke vi det här, Felix. Är du lite nervös? Nej, är du det? Jag är lite nervös. Är du lite shaky? I'm shaking in my boots, Felix. You're shaking your... Mina boots. Boots. Jag sa boots. Är du? Ah, boots. Ja, vad är du? Skjuter du nu? Ja. Vänta, nej, har du hittat någon? Ja. Nej, Felix. Tre stycken. Nu tar jag två stycken. Nej, lägg av. Nu tar jag shield här utan dig. Ja, jag med. Okej, Felix. Men tog du... Oj, förlåt. Jag tänkte precis säga att så här, Felix, nu delar vi det här broderligt mellan varandra. Hur tyckte du det gick? Ja, det gick väl ingen vidare kanske. Det är ingen annan här ju. Ja, betyder det att vi tog Suvestan då? Ja, vi gjorde väl det. Ah, ja. Men då drar vi väl mot... Oändligheten. Oändligheten. Vill du inte hoppa på? Jo. Oh, shit! Oh, double K720! Jennifer, det är folk där. Jag drar med min båt. Drar du nu? Den är på taket. Åh, herregud! Nej, de tar mig! Felix, jag är nere. Jag simmar mot dig i min lilla ring här. Varför ska jag rädda dig för? Därför att du... Upplys mig gärna. Vi är ju ett team, du och jag. Hjälp mig då. Jag gör ju det. Tack så mycket, Felix. Eller? Tack för att du är där. Nej, Jennifer, sluta. Du kanske inte vet det, men jag är släkt med Gustav Vasa. Jag är ättling till Gustav Vasa. Varför ska jag hjälpa dig, Nils Dacke? Jennifer, kolla vad jag gör här. Nej, sluta, Felix. No. Jag håller på att få slut på liv här. Hur mycket liv har du? Rädda mig, 12, 10. Nej, jag tror inte det. Nej. Felix, ska du låta mig dö nu? Jennifer, akta! Va? Nu har jag en på dig! Oh! Jaha! Fan, jag hinner ju inte. Du kommer ju börja skjuta folk nu. Nej, det är som efter! Oh, jag är nere, Felix! Jag är nere! Hjälp! Hjälp mig! Åh, nu dör jag. Döda honom! Döda honom för min skull! Ah! Nice! Jennifer. Tänkte väl? Ja. Hur många kills jag fick? Nej, hur många har du? Fem kills! Nej! Reviva mig! Reviva mig nu! Men han kommer ju se mig då. Det här tycker jag inte om. Nu kan jag reviva. Nu är jag 6 kills. Felix, du måste reviva mig. Jag måste ha tid att ta igen det här. Nej, de kommer igen. För jag... Nej, men du... Men det kommer från folk från alla håll! Nej, men du får inte döda en endaste till person förrän jag lever. Det är ett ultimatum. Vad händer om jag inte lyssnar på det då? Då är det liksom spiken i kistan för vår vänskap. Vilken spik? Du är inte en snickare. Du vet inte vad jag gör på min fritid. Jennifer? Ja? 6 kill har jag. Jag kan ta igen det. Jag hade 7 kills i förra matchen. Jag kan få det nu också. Det är andra gången jag revivar dig på den här matchen. Ja. De skjuter på mig! Ta det lugnt, jag kommer! Felix, överlev, men skjut ingen. Åh, nej! Vänta! Nu medans jag... Nej! Vänta, hur kommer jag ur det här? Jag springer och gömmer mig. Jag är där är du! Har du någonting jag kan heala mig med? Nej. Har du ingenting att erbjuda mig? Oh, fan. Den blå lådan, Felix. Ska vi ta den blå lådan? Ja, vi gör det nu. Oh. Det är sjukt ju på. Ja, det är ju... Och så har vi kommit. Nej! Så du har 8 kills nu. Och jag har 14. Det betyder att du måste... Jag säger... Med 6 kills. Du måste leda med 6 kills nästa match. Felix, vad säger du om att vi säger att allt eller inget nästa match? Så vadå? Om jag vinner den här matchen så måste du bada 2 gånger. Nej, inte så. Du måste ge mig något mer. Jag tänker mer så här att de här 2 grejerna vi har gjort hittills, det räknas inte. Den som vinner den här matchen är den som vinner. Om jag vinner den här, vad får jag då? Du kan få en kran. Det känns väl kul. Det blir ännu mer jobbigheter. Men du måste ju hjälpa mig om jag ligger dåligt till. Måste jag det? Jag ger dig HP och mat. Jag bara slänger förmögenheter på dig. Ja, jag ska hjälpa dig. Nej! Ah, det kommer den! Åh, herregud! Felix, jag är nere. Jag är nere nu. Felix, jag är död nu. Va? Ja, jag är död nu. Hur? De bara tog mig. Med storm? Med storm. Måste jag hjälpa dig då? Ja, jättegärna, tack. Nu tar du tillbaka på den här situationen. Nej men du, nu kommer du att rädda mig. Ja, jag ska. Ska du stå här och välja nu? Du tar verkligen din sweet time. Ja, men. Jag är ju död nu. Liksom. Mörker inte att så kallat döden. Ja, exakt. Det är tyst och mörkt här. Vad vill du att jag ska göra? Jag vill att du ska rädda mig så snabbt som du bara kan. Bra Felix! Oh! Run for the hills, Felix! Oh, jag har inte collectat ett reboot för det. Men... Jag åker tillbaka! Jag trodde jag hade det. Ah! Men nu blir du dödad! Alltså, Felix. Så du badar då? En gång till. En sista gång. Du tog tillvara på situationen. Nej, jag dog ju. Ja, men du tog tillvara. Jag hade ju verkligen kunnat skippa en så dra tillbaka. Nu tycker jag inte jag att vi pratar med varandra mer.
Okej, jag gör mig redo. Och du är ända där borta. Är du inte ens här? Nej, men jag flög inte så långt. Okej, Felix, nu stressar du mig lite. För nu gör du saker utan mig. Du hade verkligen kunnat vara här med mig. Ja, men jag är ju på väg. Okej, nu är jag snart här. Nu är det bara en tidsfråga innan jag är där. Nu lugnar du ner dig. Fyra kills här. Nej, sluta! Jag är asbesviken på dig. Äter du en massa slurk utan mig? Nej, men jag kastar den ju på dig. Ja, det är bra. Du var ju med i festen. Nej, men... Oj, förlåt. Förlåt. Felix, gaska upp dig lite. Jag är gaskad. Jag kikar dig lite nu. Nej. Är du lite glad nu? Nej. Uh-huh. Jag är lite som Carl von Linné. En stor, ståtlig man från Småland. Nej, jag är inte som Carl von Linné. Jag ångrar mig. Carl von Linné gjorde ju en massa sketchy grejer. Ja, det är därför jag ångrar mig. Nej, jag är Ingvar Kamprad. Men har inte Ingvar Kamprad kopplingar till typ sketchy saker också? Ja, men jag är väl Amy Diamond då. Vill du vara med i Slukfest? Ja, Slukfest. Slukfest? Jennifer, kolla nu. Kolla nu, Jennifer. Ja. Hej då! Nej! Nej, Felix! Jag vill också vara med! Och din till är ju här! Nej! Det är jag och min snöbollskompis. Nej! Jag kommer skjuta din kompis. Nej! Så här går det när du ska få en massa andliga vänner som inte är jag. Du skjuter dem. Jag skjuter dem. Det är någon här! Jag körde på han! Aj, han är i mig! Är han i dig nu? Och jag har en här. Jag tror att jag kan ta den! Jag tror att jag tar den! Ja! Det är folk som skjuter här borta. Jag har den. Nej, nej! Fick du den? Den är min! Den är min! Den är min, Felix! Den är min! Den är min! Okay. Jag tar den! Men han låg ju ner, så han var ju knockad av mig, så jag fick han. Men det är rätt jämnt, Jennifer. Är det det? Jag har två kills, som är du? Jag har två kills också. Du har också det? Har du också bara två kills? Ja. Nej. Jo. Ljuger du för mig? Nej. Har du bara två kills? Ja. Då kan jag vinna det här ju. Ja. Då måste jag skynda mig där folk är. Nej. Oj. Nu sprängdes jag. Det var jag. Nej. Som gullade lite. Var det lite kul? Ja. Nej. Jennifer, är inte det här din bil? Nej, nej, Felix. Dö. Nej, någon skjuter på mig, Felix. Oj, det är allvarlig situation. Två stycken, jag är nere. Nu dödar de för min skull. Och Jennifer, för mig! Hämnas nej! Mig. Nej! Men då hade du bara, hade vi båda två bara två kills, för du dödar inte någon sen. Så det är lika. Jennifer, jag ljög. Nej. Hur många kills hade du? Ja, det är sjukt. Nej! Jo, så du måste bada! Nej! Yeah! Ja, då är det väl dags att bada då. Felix, jag vill att du ska veta, det var trevligt den här gången, men du kommer aldrig någonsin få komma tillbaka. Va? Det här var sista gången. Men Jennifer, det här kommer bli tittarrekord. Hej då, världen.